Jag har pratat om vikten av att se till att vi kan ha livslångt lärande. Därför att tidigare var det ju så att man skaffade sig sin utbildning och sen så hade man kanske samma jobb eller bytte något jobb. Man kunde liksom vila på en utbildning ganska långt genom sitt yrkesliv. Men det vi ser framöver det är att i och med att jobben förändras och arbetsuppgifter utvecklas så kommer människor att behöva ställa om och fylla på med ny kunskap genom hela yrkeslivet. Och då måste de möjligheterna att kunna göra det bli mycket bättre så att jag som yrkesverksam och vuxen också kan fylla på med ny kunskap och att det finns ett studiemedelssystem som också är till för yrkesverksamma, bland annat det.